Because. Jag kommer nog inte räka med 5 lite. Nice. Ska vi... Lite apelsin, lite tomat, lite falukorv. Ja, fan, let's go crazy! Så, fokus på segeln och överraskning. Hon målt ner en halv falukorvsring. Eller en veckans måltider, yeah. Kolla hur mycket tid vi sparar. Åh, oh, till alla matlådor vi hade. Lite lingon på det. Tjusigt. Och en kryss på Silja. Jo. Ska vi vänta på Jakob? Kom att du hoppa över, var det skitintro? Skicka en invite till honom på kaffe så kommer han ur det, tror jag. Jag hoppas på hans skull. Ja, det är lite sämre. Det går inte att trycka på någonting. Man bara... Ja, det hjälper inte. Ja, det var inte så länge en kvart eller sånt. Ja. Om du ser att hela ditt liv så är det inte så lång tid egentligen. Nej. Det är värt det. Tryckte du på A här inne, Jimmy? Så du joinade? Ja, ja, men det var inte, det var ju när padden inte fungerade. Så tryckte jag på A bara, så joinade han. Kör du med 360 eller One Control? One. Borde väl inte vara någon skillnad egentligen? Lade du en klöd med den? Nej, nej, nej. Det var det när jag tabbade ut som det fuckade sig. Mm. Olje fan med det. Vad händer? Helldiver on the bridge. Ah, så. Prata in-game alltså. Det får nog ta bort. Va? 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 Jag håller i Tails och i spelet. Du är det, ja. Ja, du är oss. Varför säger jag inte att jag själv aktiverar? Tryck på så. Start. Så. Nu ska du vara borta. Ja. Jag är ändå mutat. Här, Jakob. Här. Vill du utseende och vapen och sånt? Fyfas. Det är inte mycket att välja då. Ja, du kan byta cap. Typ. Aha. Men hur reloadar man, Goffe? RB. Jag tyckte jag tryckte på all team till slut så skickade jag iväg en granat på dig istället. Det var LT. Kan man få det? Jag tryckte en taget alltså. Yeah. Ja, ska vi hoppa ner i helpodden? Har vi valt den? Ja. Eller vi bara hoppar ner i vad som helst nu. Ja, det var där vi var innan. Ta oss en bit ifrån nu. Vi behöver inte ta en bit. Okej. Det var för att jag inte kunde skjuta. Oh, vad kan man välja här då? Inte möd. Ingenting, tror jag. Vi har inte löst upp någonting. Jag tror inte det. Ja, annars kan man välja något annat här. Okej. Okay. Kör du med kontroll eller tangentbord? Tangentbord. Alright. Du har ingen aning om något. Fucking pro. Race master. Varför Stockholm City? Vi måste defenda den. Skit! Känner du hålla på? Ja! Vänta, har jag här? Det här är en patrull här. Om vi anfaller... Det är bara att prova, fan jag vet ingenting. Okej, jag skjuter så. Vad kan man mer göra? Skjut en dås på. Du kan ladda om, du kan springa, du kan duka. Du kan kasta granat. Nu byter jag till pistolen, okej, där är jag. Get down! Ja, du byter vapen och håller inne i och... Eller... 1 och 2. Hade jag. Okej, håll inne. Du kan kasta granat. Du kan springa. Du kan slänga dig i skydd. Så här. Så det tar hela magget om man bara skjuter ett skott och reloadar? Okej.
Det kan vara bra veta. Du förbrukar allt som är kvar. Kan vara bra veta. Och så där... Jag gillar stilen på spelet. Den är awesome. Jag har letat efter sådana här spel i... Nej! Akta! Det är team damage, så vi dödar bara. Tar vi den här? Vi bara stå här. Ja, vi ska capture den här jäveln. Every kid! Varför hör jag hundar? Det är grannor. Fy fan, vi infiltrerar det bara. Wow! Bakom oss. Oh fuck, där var hundarna. Almost landed. Jag slängde ut en set på dem. Fan gör du det? Jag vet inte vad den gör. Oj, fan jag trilla. What the hell? Håll ner LB. Granat. Duka! Ladda X, tryck. Man kan inte skjuta. Aha. Där med A då. Ja, det var jag slängde ut en minigun där, Jakob. Så då måste man... Okay. Man måste duka då. Jag visste inte vad jag slängde ut. Vad fan fick du fram den jävla? Håller ner LB. Och sen tog den som var över så listan och det var den. Vad fan? Måste... Oh, fy fan. Kan jag göra någonting med det? Med mig? Ja, vad gör du? Jag kryper du då? Sen blir jag hjälpskjuten av min egen minigun. Jaha. Vad står det på dig nu, Jakob? Jag är död. Request to reinforce. Om jag håller in W. Do it. När jag är upp här igår. Jag är så då. Vad är det? Det var en sån grej som revivar honom, tror jag. När den landar. Vad är det så som ammo? Det är en timer där uppe i vänster så den landar om 3 sekunder. Fy fan, det låter något mer där som håller på. Typ. Nej, det var ammo. Det var inte revive. Ska vi säga här då. SOS. Upp när jag hade gått upp. Den kanske är inte. Oj, vad var det? Det här var en sån jävla. Vad kan du ha? Det här, det får inte få på back. Men du är så bra. Wow! Är du inne eller? Nah. Request to reinforce. Oj. Men vi borde kunna... Man ska slänga ut som beacon för att reviva. Okej. Okay. Jag har gått igen. Längst ner då, eller vad var det så du? Ja, det är den jag kastade. Okay. Nej, kom on, nice go. Ja, nice. Alright. Då går man på select så ser man kartan. Vi ska gå upp till vänster. Och så ser man patrullerna okay. Också. Och där sprintar man. Wow, pass på. Nice. Say hello to democracy. Jesus. Så man slår med någon knapp och så får man det. Reloading. Sample. Nice. Vad är det? Det är nog för att uppgradera ens grej. Tryck select där så ser du kartan. Kan man okay. Sätta ut waypoints. Vad heter det? Syndicate Wars. Vad fanns det tidig data? Var det så? Tips. Ja, var inte det typ så här? Det var det som kom på 90-talet. Ja, yeah, typ. Ja, lite grann var det va? Jag har bara sett det på Origin. Jag vet. Åh! Oh, jag slängde ut mig. Ingenting. Hi, Peppel. Pizza Syndicate kommer här då. Yeah! Ja! Oh fuck, aj. Det är det sjuka pizza man gör, de bara älskar. Något som var awesome, du har ju Team Hospital. Ja, fy fan. Allt. Så man kan slänga ut något fräckt här. Om! What the hell? Hjälp tack, hjälp tack.
Jag vet inte vad jag skickar ut. Är det lite vapen? Fan, är det? MG. Fan fick du den? Eller vad valde du för den? Hä? Valde du för att få fram den? Ja. Det var någon grej där på... Fuck, weapon dry. På den här LB. Men den har ingen laser. Aha. Vi ska åt det hållet. Oh, cranky. Ja, man vet inte vad han slänger ut. Jag tror det var... Det är ammo jag skickade ut. Oh my god, aj. Så jag har ammo på ingång. Bakom oss. Hjälp! Jävla mycket ammo jag gör. Det tar tag upp. Och blev van vid detta. Mm-hmm. Den är klar här. Vi kan väl rota vidare, kan vi inte det? Oh shit! Upptaget där var clear area. Jag vet inte om det är uppklart. Tror det. Åh. Åh, fuck. Jag brinner. Jag bara pistil. Shit. Det kommer mycket röven här nu. Vad är nu det? Defensive action. Jag vet inte vad det är. Oh, en turret. Ja, jag dukar. Jag dukar på X. Jag vet inte vad det är. Det gör inte jag. Nej. Oh shit. Kontroll. Ah, jag vet inte. Jag kan välja här. För helvete laddar ett ljud. Fan. Jag har ingen aning vad jag skickar efter. Ja, vad synger. Det är bara så. Thank you. Vad har vi nästa då? Det är fan ingen bomb jag slänger då. Eller så, den är på väg kan vi, jag vet inte. Man skulle fan, vilken machine jag vet inte. Ah, fuck, jag ligger där. Var det MG eller? Ja. Vad ska vi? Ska vi ut härifrån nu bara? Hi, ja, hi, extract. Va? Det var något vitt, jag har ingen ammo uttaget. Nej. Ta pistolen, eller inte det något som slut. Vad var extraction point? Här uppe här. Men vänta till den har landat här. Har en boss här uppe? Ja, jag är på en och så. Uaaah! Mamma! Ja, vad fan det hände på musen såhär? Tappade musen. Åh, ladda om! Recloading. Jag måste extrakta pega. Let's go. Hundra. Är den så? Jo, här är den. Oh, shhh. Tar jag en... Au. Tar jag en liten boss här också. Men det ska ju vara här. Disarm. Vad står det? Vad står det? Disarm. Unexploded ordnance. Vi har en kvar. Som vi inte har gjort. Har vi bara in. Har någon sån ammo? Shit. Jag bara... Men jag har halva cooldown kvar. Vad fan fick man av dig? Har ni en elva? Det är den blåa med... Ja, jag har en här. Folk till vänster oss.
kommer en ammo, pass på. Niffa. Vad fan är det? Oh shit, det var nog en jävla grej som bara letade upp skit. Eller vad fan är det? Åh, jag är min gubbe. Ladda om. Vi får nog... Det här var det skit du hörde. Fan blev man med det möget. Oh shit, färgknapp. Vad är det här eller? Vad är det du hörde på dig? Metalldetektor som sort. Aha. Ah, det kanske är det man behöver nu då. Kan man se? Vad fan fick... Vad fan fick jag fram den då? Jag fick fram turret då. Ja. Det var här ju. Hej! Åh, oh, hjälp! Cover me, cover me, cover me! Måste defusa okay, den då. Den skjuter då. Oh! Vem kastade den granaten? Hur fick man sådana här reinforcements då? Hjälp mig och så... Kanske det var något med ett kors på, vad vet jag? Oj, det var något annat. Tryck på LT, motorn. Vakta dig. Då är... Längst ner är det här plusgrejen, var det den? Reinforce, eller vad det? Ja, nej, nej. Noice. Alltså du hittar så. Någonting här. Ja, du sa dem att en grej. Oh! Aj, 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 aj. Jag vill inte resa mig. Han ska vara fler grejer här. Jag får... Sniffa fler grejer här. Oh, akta! Ja, men vad fan? Vadå? Det var inte meningen. Här är något sånt. Det var dålig placering. Släng ut en turret till en ny. Jag kommer... Jag måste hitta vilken... Ja, det finns att den alltså. Det var inte den jag skulle... Ah, det är Mili och så. Ah, där är det. Turret. Wait. Jag letar efter en, här ska vara en bomb till tror jag, eller? Ah! Varför är det nice eller? Är det svårt för dig? Nej, det är så svårt. Det är bomben. Så många ljuspressar på den kommer. Vad sa du? Så många ljuspressar jag då. Ja, ja. Oh crap. Är det... Den bara laddar. Vi kör ta det till extraction point. Fan sprang du snabbt? Det var jag som var konsol. Vad gör du? Go man! Så bara extrakta. Haha, lol. Nice. Man kan inte springa... Kom, Perger! ...längre bort. Hallå? Hallå, chatten? En och en halv minut! Great! Häng upp turret så vad fan ni har. Ja, jag failar. Diamond. Booyah! Damn! Jag bara lurar den turten alltså. Men jag tror man kan stjälpa igenom hela banan liksom. Tror du det? Ja, ja. Men de... Vänta, skydda mig lite.
Vem kastar in reinforcement? Jo. Men det failade. Jag vet, jag skulle kolla om man kunde slänga ut den. Holy shit. Dive bomb. Den har rätt låg kulor faktiskt. Dive bomb. Vad är det för något då? Det är en extrem jävla strike. Kolla, jag slänger den här uppe nu. Jag ska inte komma något i huvudet. Ja, oh, nice. Det låg extrem. Den är ljud. Shuttle incoming. Take me! Så gjorde jag. Vad var det sker här? Hoppa på! Hoppa på! Då finns kunde få dig, gå på. Central. Fan vad dålig den är. Reinforcements are arriving. Thank you, sir. Ja, det verkar ball. En stjärna, nice. Väldigt likt Dead Nation. Det är nice, det var ju skitjobbigt. Det enda jag saknar är det primary vapnet man hade där. Med oändligt små ammo i. Det visar jag inte. Ja, men då är det någon sån system. Alltså ja, level-system. Ja, så är de där fyra. Det var 4 av 10 vi hittade här också. Det är väl för att uppgradera bara. Vad får jag? Någon guldpeng? Det är vad man kan göra med den. Peng. Wow. Super Earth Command. Double XP is the shit. Var alla samma grejer när man levlar eller? Ja, det är väl. Verkar så i alla fall. Fick ju exakt samma XP. Procent. Event mission. Och då borde man bara kunna till vänster Stockholm City nu då. Jag bara kolla armor i här nu. Nej, ful hjälp. Yes, sir. Rub school. Vad gjorde hon här borta? Ja, det var det kanske... En cyklopedi. En cyklopedi. Gärna. Profile, weapons. Här uppgraderar man ju. Går in i armoryt så trycker man RB. Kontrollen i alla fall. Ska man köpa fler sådana strategems eller... Adå. Eller perks. Har man breakern hela tiden, man får välja mellan den och liberatorn. Jag vet inte. Jag provar breakern då. Hur mycket tid är det? 2 gig, kan vi? Oh my god. Ja, det går väl fort för dig, va? Sa inte det. Steam är lite weird ibland. Nej, jag tror hem, det är typ 30. Jag har aldrig varit så högt. I Steam? Ja. Yeah. Jag har aldrig kommit över 10 i Steam, tror jag. Nej, jag tror inte jag heller brukar göra det. Alltså, det är inte mycket mer i så fall. Ja, man kan uppgradera dropsen alltså. Jag vet inte när man kör melee egentligen. Jag vet inte, jag hittade knappen innan, vad fan var det nu? Ja, som att kunna knuffa bort, men de här verkar ju sjuka med eldkastar och... vad de nu har.
Jag tar mer sån ammo grej till oss. Den verkar rätt vettig. All right. Mission commencing. Hade Breaker mer skada eller var bara fire rates? Nej, jag glömde kolla. Jag bara tyckte det var roligt med nytt vapen. Ja, det verkar vara rätt marginellt. Och så uppgraderar jag något och så... fire rate eller fan. Det är ingen ställ för att landa här. Oj. Ja, det är en hagel. Det var inte bra med människor. Oj, det var du. Ja. Vi går ner direkt. Jaha, man kan... det är hoppa fan. Jag slänger ner en turret här direkt. Den är rätt effektiv. Mm. Var det turreten nu du? Det är någon hund som är lite fast här bak. Nice. Har du... Ah, där sprang jag snabbt. Ja, det är bra. Jag tänkte fråga dig. Det är shift som alla andra spel. Dra ner ett turret av. Jävlar, hur kastar den? Kolla hur snyggt jag springer alltså. Är vi nära? Man kan inte ens kolla kartan på fan när man ska deploya något. Vad är det för sample? Då tar jag... Har jag dem? Vilken var, vad heter den? Survive, eller Revive. Den är blå. Nej, den är gul. Gul, okej. Okay. Vad är vanliga vapen, den fallskärmen? Det är en bomb. Den har jag kastat med. Den. Okej. Okay. Var i magasin. Ja, här, jag slänger ut en resupply-grej här till. Jävlar! Ta i ammo då. Du hade lite ammo, Jekyll. Jävla asshole. Request confirmed.
om ryggen där som fan. Mm. Not turret, I säkra. Hold down. Team start with window mode. Plus 3. Skit mycket på den. Jag tror inte vi kommer klara den riktigt. Är det värt att köra med kontrollerna? Ja, jag kör. Det är också. Det är fucking jag på det med tangentbord. Jag har inte ens prövat. Det funkar. Right. Hur kallar du på de här... Var det kontrollen och sånt du håller inne som får trycka då? Samma P. Ja, ja, de håller en ram. Okej. Typ springer man med. Och kan vi uppgradera någonting till förmodligen? Vad händer om ditt ljud är borta igen, Jimmy? Eller är det bara tyst? Oh, training facility, no. Du är inte bara join oss? Jag gör det, gud. Ja, det gör jag. Oh, whoops. Man måste ha den jävla peacemakern alltså. Puff. Kommer du hit till Wolf Channel?
funda pengarna eller? Ja. Nope. Let's do this. Are you sure? I'm fucking sure. Jag har... ska kolla kontroller i sig. Om det... Vad den är valt på? En SMG. What? Du trycker ner vänster spock. Brukar man kalla... Yes. Mm, all right. Alltså, jag vet inte vad den gjorde. Push to talk. Ja. Yeah. Vilken karta kör vi? Jag åker på fucking shit. Where is the action? Här är du Puff. Jag ser ju. Hoppa ner på den. Till höger då. Skjuna ner på den. Oh shit, i den tunen. Man väljer uppdrag i mitten, sen hoppar man ner i de poddarna. Sen nu får hosten välja vad man ska... Det är väl launch. Nej. Pajset. Vem är här? Är du kompromen? Nope. Eller? Jo, det är det. Vi tar... Tar dagflaggan, slipper vi springa. Jag kan bara börja precis där du bör. Men vad fan är jag som breaker? Ja, man får breaker. Private. Det får man inte välja någonting när du bör. Hon har bara den Defender i den. Stability. Breakern är ju grym alltså. Kommer gå skeppa. Yeah. Jag kommer döda så jävla mycket. Jag bara känner att den andra. Det är trögs. Brain prayer. Och så fick jag den fulaste färgen och så, såklart. Jag kommer döda er alla, så fick jag fina svar. Och här om du trycker ner LB, då ser du ju vilka kommandon. Oh, okej. Okay. What the fuck? De står där med styrkorset. Man är som skjuter. Vadå, måste man göra de kombinationen bara? Ja, håll ner LB och tryck in den, sen slänger du ut den med LT. Så man har en bump upp. Som jag har knappat in. Mm, akta dig på. Kastar den. Okej. Alla de har en cooldown. Ja. Om du trycker på, jag vet inte vad den heter, select-knappen. Mm. Då får du upp kartan, var mobsen är och så. Jag sätter ut waypoints också, det är kul va. Vad är det nere till höger? Nere till höger? På kartan. En blå ring med den. Jag vet inte. Vill ni ha kolla? Ja, fan. Let's go. Man kan inte göra det. Fan är det? Får du släppa? Jag vet inte. Nu ska jag kasta en granat då. Oh shit, vad det ska du? Det är inget. Om du står stilla och kastar granat så... Kastar hon längre. Tror jag de sa på tutorial. Ja, jag kan slå dig över. Fan, vad var det för något? What? Jag vill ha blindgång, va? What? Vad var det? Det var något som gick. Det märker vi. Oj. Vad fan har jag uppe? Jag ser dig. Vad kom? Typ. Melli är på B. Så. Reloaded ammo. Tog inte det. What the fuck? Oh shit. Oh, oh, kan man göra? Ja, det går bra. Har du bara tagit den och pluggen av? Problems old. Reloading. Nej, vad var det? Jag kan ska ta av oss. Det gjorde det. Alltså. Ja, let's get to the extraction point. Ja, det kan man bara att visa på kartan att det är någonting. Ja,
Va, var det jag? What? Jag touchar inte knappen. Fail. Failer. Det är ingen patrull överhuvudtaget. Vi kan klippa den på vägen upp. Så. Om man sätter ut en waypoint på kartan. Hjälper inte. Nej, det syns ju inget här. Ja. Det är väl ett trött. X. Fan, vad har vi ner på marken? Mhm. Ut över kanten bara. Nej. Jaha, säg jag. Nu ska jag ta skämten lite för det här. Eller nå, här var den här. Jag kan lia bort. Nice. Okej. Okay. Ja, jag ska bara sneda över dem. Fältet där. Hur mycket ammunition kan man ha? What the hell? Ja, jag kan inte göra något annat. Ja, communication block, den var nära den jäveln. Så om man inte trycker in någonting annars då stänger alla granater. Okej, okay, yeah. Måste man komma ut ur den zonen? Nu går det. Hallå? Det är en sån, den blåa. Ja, ja, precis. Kan man slänga granater då? Du kan inte... Reinforcement. Jag slickade röven här med dig. Mysigt. Vad fan är det för mig? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag kastade ut. Jag såg den så här. Det är livsfarligt. Jag ser det på det. Jag vet inte om det var jag. Det kan vara Pelle så. Ska jag alltid ligga i cover från mig då? Kan man skjuta om ligga i cover? Vad är det? Du. Bing. Lägger ni ut turrets på oss och säger det eller något? Jag tar här vänster. Annars blir vi brutna av den han är. Nice. Kostar att man själv inte är längst till vänster eller vad tycker du? Vad är den där blåa grejen för något? Blåa? På kartan? Nej, en sån stretchen. Som man har en av. Det är ammo. Men den är SMG. Nej, den andra blåa, det är så som en typ... Ja, det är ett vapen. Ja, ja, du får en... jag kan slänga ut den här. Nej, fel klart. Ah, inte grann. Där landade det vapen på som jag slängde ut här just det. Det kan vara som helst, jo. Ja, det är inte alltid vapen. En gång var det någon metalldetektor på att desarmera minor. Jävlar, han kan få lämt. Level 1 var lite, level 1. Vad sa du? Level 1 var lite, level 1. Jep. Nej! Gå nära vapen. Gör du koffe innan så dum man är. Jag kan tänka. Det är inte för mig. Vad fint. Ja. Det enda att jag bidrog då. Jag dödde nu koffe eller en gång som jag dödde de andra. Yeah. Oh, well, no. Whoa. Yeah. Ingen duk, bara jag. Oh, poof. Detta är easy, eller? Mm, detta var det absolut lätta. Vi börjar på en trea, detta var en etta. Men kan man välja annat? Ja, ja. Jag är 12 år så. Men jag vet inte vem som är... Ja,
armory console. Det var detta. Your suggestion. Where you at? Where it? Host to the... Jaha. Man kunde... rösta. Enemy master. Vad är det för svårighetsgrad? Alltså 3 körde vi förra gången. Nu kör vi en 1, men när vi spelar så har vi 3. Ta en 5. Och det är rewards på basi. Ser du? Medium reward. Vad fan, det ser ut som en sån... sån typ robot. Alltså? Har du något sånt falskt? Oh, perks och grejer. Nice. Hela mitt hygienskydd lossnade från hörlurarna också. Hygienskydd? Läs till mig. What up? Ska man ta det här? Ja. Har du valt det? Ja. Var det medium? No. Det är en etare. Ta på flagg här. Yeah. Det är lite såna samples också. Kan inte så mycket på etarna. Alltså ettan med den första världen eller första... Och ettan, det är väl typ det lättaste. Svårighetsgrad 1. Right. Så jag bara har som en capture och en extract. Här var det många andra här. Nej, fäckan! Akta på! Åh, oh, men jag är typ precis uppkallt då. Det är det bara stå där, jag ska... Sorry du. Jag var en ute. Sorry. Åh, oh, jävla. Uff, det är så strategiskt så att du är ute. Nej, men vad fan, trycker jag på den knappen? Ja, men... Det känns som att... det känns som att det är så länge man håller in knappen och så länge kastar. Kan det vara så? Så är det. Så är det. Jag tror inte att du kan... höra dig och kasta så. Nej, men det är så lätt hänt. Det är en down the side, den knappen går. Ja, visst. Gör det. Man är van vid det. Om du ska ta det kan jag ta. Vad sa du? Så, extraction point. Ska kunna slå någon. Vi går vänster då. Vi fattas. Oh my god! Sorry. Måste köra svåra kartor, det är ju lull. Ja, det är inte mycket fel då. Nej. Watch out! Hjälp! Ja, där spring du ut förbi. Tryck ner, ja precis. Vad jävla snygg cat du har, Jimmy. Tycker du? Ja. Ja, när man slår in den, vet man om man tar bort den igen? Nej. Good luck, it tells you all. I don't know, I threw it in there, but you pay high for bubbling. Payback. Oh man, ta en hel mugget. Alltså, mm, ja, ja. Ja, suger. Jep. Hold out.
reload. Ja, ah, jetzt wartet er. Kolla, Joko. ETA T-5 seconds. Now what? Fuck. What the hell? Vänta jag, den är ju. Yeah. Det var som fan. Jävla lite expansioner. Inga coins. Nej. Varför planet completed. Ja, oh, nice. Om vi kan. Ja, fan tycker jag. Vi har inte alls kollat i Von William. Strafe and run. Ingen aning. Jag vet bara att koffern har tryckt. Ja. The cyborg offensive has been halted by Helldiver troops. Ja, men då så, vad fan är det då? Nu ska jag testa honom sen. Ajt! Vad det var? Fight or quit with two heavy machine guns strafes the target area causing massive anti-personnel damage. Mm, det är nice. Vad hittar du det någonstans? Retegius. Kan någon uttala det till mig? Ja. Stratagems. Jag vet inte. Men frågan är, den har vi klarat här nu. Den är mitten. Man kan välja mellan, man kan bara välja en special alltså. Vad fan är det? Jävligt. Jag kollar på streamen samtidigt. Men ska vi... Det finns mycket att lösa upp. Min jävel. Hur känner ni? Ska vi köra igenom alla kartor eller? Eller ska vi gå på svårare? Ja, vi kan prova en svårare och se hur det är. Är det gjutet så kör man igenom alla förr eller senare. Mm. Vi har en... Ja, men jag ser jag inte. Det är pungspark som får välja. Pungspark. It's all in the hips. It's all in the hips. Så säger du det. Vad väntar vi på? Pungspark som väljer karta. Jaså. Du vill host eller? Jag vet inte, Kuffa var innan. Ja. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag väljer den nummer. Vad fan valde man här va? Sen suggest. Ja, men då är inte du host. Är det Kuffa som host? Ja, hur tar man gärde? Jag vet inte. Ja, du kan bara skicka suggestion, okej. Okay. Aha. Vad är det här? Om man går fram till honom. Hallå, ja. Hallå. Bland det bordet här. Det gör ni.
Jag bara tryckte på någonting. Jag spajlar lite. Nej. Dive in the park, very easy. Nej, jag tar inte medium. Det. Medium. Mm. Ja, det kör vi först. Ta det igen. Eller ta. Det är fjärde svårighetsgrad. Helldivers. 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 Wow. Det var bara fem. Nej, fyra. Men de kör väl fortfarande... Det är skit. Nej, de kallar inte gärna nu. Jaha. Skitet. Då blir det ju rätt mycket svårare. Ja, det var ju en sån jävla superhellbomb innan. Jag kan inte välja den. Fan, den kör shotgun alltså. Kommer jag döda alla. Nice. Den är jävligt jävla. Mhm. Jag kan tänka mig. Alla på att få tyst på polar. Nu har vi kontroller bara sådär, så när jag fuckar upp så är det lagt. Okej. Det blir lite svårare att agera. Oh, akta! Jag vet inte vad jag är där. Vad fan är det? Tror du tål det lite? Ja. SMG är ju riktigt dålig motor. Vi ska bara ner. Ner vänster. Precis, bara är vi över, händer det? Ja, det är en massa skit här nere eller? Unpack base, ja. Oh shit. Jaha. Och så spamma av på det hela. Laddar horan. Mhm. Race. Ja. Det är en turret han är överens. Laddar han. Om flera spammar där så måste det gå fortare. Nej, jag tror inte det faktiskt. Vad är det? Nu ska vi ner. Alien Swarm typ, som finns på Steam eller The Nation på PS3. Ikari Warriors på NES. Okej. Jävlar vad han skadade. Top down shooter. Cute. Lite RPG-element, så nice. Jag vill alltid klart han ska vara på LB, så jag vet inte var. Eller tab. Jo. Ja, fin. Jag vill ha en granat på. Stay follow. Här, vi ska rädda dem. Fan, det är drop-off point. Ja, det är ena där. Men vi avvaktar med dem, eller? Ja, kanske rensa lite först. Mm. Vänta, jag tycker stay. Ja, vi ska ner till den grottan där, med dem. Vi måste den ta med dem, va? Ja, ser ni mina waypoints, jag sa det. Ja, det gör det. Är det den där, va? Ja, det är dit vi ska. Åh, fan! Hjälp! Fan, du dödar mig då. Jag såg inte dig, va? Står in över loppen. Nej, jag vågar inte skjuta rätt innan på alla stålar. Miljön i alla fall. Shit, nu dör jag in. Han kom dom ifrån oss. Så, det var en kvar bra. Varför vill jag lämna honom? Avrätta honom, slipper om lite. Så. Hjälp honom. Vänta. Jag lämnar av den filen en sån där man. Oh shit. Vi ska se vad det är. Jag kan slänga ut ammo. Jag lägger ut ammo. Jag tror alla bara. Ja.
Yep. Hon är över. Vi prövar den här strafe-grejerna. Var är de? Var är de? Här kommer de. Den verkar inte vilja gälla sig. 10 sekunder. Aha, den skjuter så från sidan liksom. Ja. Ja, det är övras. Kommer att regna om kvällen. Okej. Okay. Just like in gay porn. Nice. Nu kommer den. Lamba honom. Wow. Ska vi släppa av de filerna här? Det är här uppe väst. Det är här, precis. Precis. Vi är in då. Escort survivor. Så. Ska vi upp här väst? Ja. Ja. Fan, lite ammo med allt. Mm-hmm. Ja, med vanlig pistol också. Ja, just det. Fan, då hittar jag vapen och någonting. Ja, du körde kuba så är det 1, 2 och 3. Mm, just det. Fan, vad snabb du är på att trycka. Tack. He must be working it. Så, nu det var extract på. Alright. Lego. We're being hunted. Har ni turrets? Ja, jag har inte använt någon. Jag tror jag. Är det skit att han var? Nej. Jag tar sample så. Jag startar shuttle. Det är ett skit. Länge lite extra vapen och sånt. Let them a little pray. What the fuck was that for? What? Wow! Det var en hel bunter. Jaha, jag tror det ser ut som en sån jävla typ om man ville kalla in typ någon support. Fan, probably. Nice push. Oh yeah, that's clear, bro. Wow! It's up there, real nice. Yeah. Känns som att allting tar sjukt mycket längre tid än vad det borde att göra, allting. På grund av vår skill, eller? Nej, men ja, man behöver sån kvant på sig för att kalla in ammo eller något. Bara för att man är efterbliven med alla knappar. Yeah. Ja. Det är skönt ändå, alltså. Fast en 4 av 5 dug. De vi skulle rädda. Men att vi får ju... Okej. Tänkte väl, vi borde få samma rewards.
Vad är det när du samlar redo Jimmy? Ingen stress. Lut. Om vi bara går... Ja, det är två uppdrag på den så vi kan bara gå ner och hjälpa den. Det känns som att vi går nerifrån, går upp vänster och sen tar den blåa till höger. Mm. Ta lite här. What the fuck? Missa kartan kanske. Nej, vi kan inte ta det här. Tråkigt. Nej för fan. Spännande, vad skit är vi? Hur många granater har man? Tre eller? Två och tre. Yes. Ja. Fy fan, jag har börjat ta ut svängen för er nu alltså. Den springer ju ner sig. Är du med Jimmy eller? Okej. Ljuden drog. Har du som är? Gör något med dem här? Nej, ingen aning. Hjälp dig att någonting till dem. Nej, jag har inget sånt. Om vi inte skjuter ihjäl dem fort så kallar de på trupper. De där. Oh shit. Jag kastade en granat. Men någonting blockade den. Okay. Alltså, den landade precis bredvid. Communication blocked. Oh man. Come on. Yeah, I'm not going to play them both. Get your back, man. Mycket, så jävla mycket ängar att göra. Mellie är ju helt värdelös. Yep. Ska vi gå ut igen då?
Jag tänker att man ser mig lite. Då fan kan du slänga ut en sån då? Jaha, ja. Jag har tagit ut. Hund. Jag laddar om. Tack. Reload. Ja, jag kan rekommendera Hagman. Vad fan? Anti-grenade. Jag tar ammo nu. Han blockar med honom. Okej. Vad ska du komma en tur ta bort? Ja, men det kanske det är blockt. Alla. Det är för att den är blockad. Vi måste... Nu går du kasta den. Nej, det gör inte alls. Tänkte man skulle slänga en granat. Ja, den är inte blockad hela tiden. Bara ibland faktiskt. Det kommer jag bara använda oss. Pistolen. Den funkar. Vad händer här liksom? Rebooting. Vi kan inte ska göra detta. Destroy Cyborg AA, 3 av 3. Det är dum. Ja, men det stod att man skulle kasta en sån jävla hellbomb. Jaha. Eller att det var för att förstöra. Upp så. Jaha. Nu är de ju i kraft här. Ska vi disabla dem? Kasta hellbombs på skiten nu. Jag kastar hellbombs på vad? De med turreten. Den är gången. Den är igång nu. Den här tror jag att man ska se på en kort. Men nu är man. Akta. Nu. Jag vet inte vad det är man ska kassa på. Kassa honom. Okej, så länge de är igång kan vi inte kalla ner någonting. Nej, det är dom man ska kasta på. Jag vet inte. Den kan vara. Den har. Jag ser. Det är bara Cyborg AA.
det är väl de han inte gör. Ja, alltså vi får gå tillbaka hit här och ta bort den här. Det är ju första steget.